Hickory vinner tillsammans med Thomas Ureberg. Andra raka segern i år för Hickory. Här kommer Thomas. Applåder! Tack så mycket. Tack. Jag håller den. Grattis! Tack så mycket. Lika nöjd idag, va? Ja, han var jättefin. Så att, nej, det var kul. Han är smidig och fin. Och såklart, det finns inga lätta lopp. För att, ja, jag fick varva på 12 och 4 eller vad det var. Och det är ganska tufft, men han är väldigt rejäl. Mm. Blir lite tufft i början där. Det var tuff körning innan du kom till ledningen. Ja, sagt. Precis. Ja. Vad ska du göra nu med honom? Har du några planer? Ja, nu ska vi åka hem och ta lite piano en vecka och sen får han träna på. Så får vi titta vidare. Men vi har inget spikat än så länge. Men det är ju angenämt. Absolut. Miking då, hur går det med den? Ja, fin i värmningen så att jag hoppas få ett lite bättre lopp idag med hon har fått på slutet. Så är hon väl en liten outsider tycker jag. Grattis där, Thomas. Tack så jättemycket. Thomas Ureberg, han vinner med Hickory!